En viktig del för att lyckas med framgångsrika event är ju samarbete. Och speciellt då samarbetet mellan sälj och marknad. Nu ska vi få träffa Soraya, CMO på Gazella, som är en riktig fena på event som bidrar till kommersiell framgång. Så jag vill välkomna upp på scen, Soraya! Tack så mycket för att du är här. Tack snälla för att jag fick komma. Jätteroligt. Supertrevligt. Skulle jag först bara kunna få fråga, vem är du och vad gör Gazella? Jag är då marknadschef på Gazella och vi är interim- och rekryteringsspecialister för ekonomer. Egentligen har kontakt med alla ekonomer i Sverige och jobbar på att matcha dem med rätt uppdrag och jobb. Kul! Och innan du ska få den här scenen så vill jag fråga dig ett event som du ser fram emot i år. Vad är det? Den är enkel. Vi fyller faktiskt 10 år i år. Så att vi kommer ju hålla en rad olika event. Men framförallt ett stort jubileumsevent. För att fira alla som har bidragit till vår framgång. Härligt. Fira, det ska man göra. Tusen tack återigen för att du är här med oss idag. Tack. Och scenen är din. Det ska bli jätteintressant. Tack snälla. Tack. Jag kommer att berätta om hur vi sätter den kommersiella resan i fokus när vi håller event. Och som Sveriges ledande aktör inom interim- och rekryteringstjänster är vi då den självklara mötesplatsen för alla ekonomer. Jag vill börja med att utgå då från vår vision om att frigöra arbetsmarknaden från den alldeles meningslösa tiden man lägger på rekryteringsprocesser och vår vision om att utveckla den absolut mest kvalitativa rekryteringskonceptet. Och det ämnar ju att ta alla som söker en kandidat eller om man söker ett jobb från att ha ett jobbigt sökande till ett självklart val. Jag kommer gå igenom 4 block där jag kommer berätta hur vi på Gazella arbetar med den kommersiella resan i fokus och hur det är en viktig arkitektur i att fläta ihop då kundresan med bolagets olika funktioner och touchpoints. Jag kommer även att lyfta vikten av att förflytta marknadsfunktionen från att vara leadsgenererande till att driva efterfrågan, demand generation. Och det ställer väldigt höga krav på samarbetet mellan då marknad och sälj för att de behöver då arbeta väldigt tätt ihop och extremt sömlöst för att det här ska kunna funka kring kundresan. Och vi kommer naturligtvis kika på eventdesign och hur vi inte lämnar något åt slumpen och hur vi också säkerställer att vi kontinuerligt förflyttar oss närmare då vår målgrupp genom olika mätesätt. Och då, för att komma till den visuella visionen av vår kommersiella resa så gjorde vi ett gediget internt positioneringsarbete. Och det här är bara för att ge er en inblick i grundarbetet som behövs för att man ska kunna driva det här framgångsrikt. Och vi utgick såklart från de klassiska frågorna. Vilka problem löser vi? Och vem är vår målgrupp? Vem pratar vi med? Och det är våra viktigaste riktmärken. Vi genomförde flertalet Unique Value Proposition workshops där vi konkret tog oss från vad vi säljer, det vill säga vad vi kränger, till vad det är för värde vi faktiskt tillför kunden. Vi använde oss av digitala verktyg där 70 medarbetare gick loss på massa digitala post-it-lappar. Och detta underlättar såklart också för oss som driver analysfasen att ha allt strukturerat. 7 affärsområden då gav oss ett gediget underlag kring Unique Value Proposition, SWOT-analyser, marknadsanalyser och konkurrentanalys. Och det här gav oss då en lång lista fylld till bredden med massa verb på alla hinder vi röjer, förtjänster vi höjer och konkreta kundvärden vi tillför. Nu hade vi äntligen det blueprint som vi kallar för den visuella kommersiella resan. Och för att göra det här lite mer intrikat så applicerade vi också såklart vår externa touchpoints-karta för att kunna få fram den här tredimensionellheten mellan kund, kandidat och konsult. Men okej, nu då, när vi har den kommersiella resan på plats så var det ju dags att ta ut detta via prospekteringsaktiviteter tillsammans med säljorganisationen. Och nu hade vi också en kritisk punkt där vi behövde
ta en avstamp mot, ska vi fortsätta driva leadsgenerering eller önskar vi att generera mer efterfrågan? Och man kan undra lite vad skillnaden på det här är. Och det är en hårfin linje, men en väldigt, väldigt tydlig resultat på sista raden skulle jag säga. Leadsgenerering fokuserar mest på att identifiera potentiella kunder som kan vara intresserade av våra tjänster och ett väldigt traditionellt sätt som vi många känner till. Och medan att skapa efterfrågan då handlar mer om att bygga intresse långsiktigt kring de tjänsterna vi faktiskt då erbjuder på marknaden. Och den första, alltså driva leadsgenerering, den är ju väldigt framgångsrik kortsiktigt och med en tuffare marknad, lågkonjunktur och säljmål att nå, så blir det oftast den man tenderar att luta sig emot. Men att skapa en efterfrågan på tjänsten är det mest långsiktiga och mest gynnsamma för ens lönsamhet. Och då handlar det bara om att skifta lite fokus på vad vill vi, det vill säga informera, kränga på vår målgrupp till, men vad kan vi stå till tjänst för att de lyckas i sina roller eller med sina produkter eller tjänster eller vad det nu må vara man arbetar med. Och för vår del på Gasella så handlar det väldigt mycket om att bereda plattformen för ekonomer överlag, att ha en hubb att gå till där man kan inhämta kunskap, där man kan klättra i karriären, där man kan hitta de absolut vassaste kandidaterna på marknaden. Och nu då hamnar ju vi äntligen för den efterlängtade temat att använda event med den kommersiella resan i fokus. Det handlar om att skapa en anknytning till varumärket och bjuda på unika och jag vill också säga genuina möten. Det handlar väldigt mycket om känslan man lämnar åhöraren eller sitt prospect med. För oss innebar det att vi behövde ta en avstamp ur vår värdegrund som vilar på 4 viktiga kärnvärden. 1 lag, sprid energi, konstant utveckling och alltid proaktiv. Och kombinera detta med våra 4 språkliga principer ur vår personlighet. Vilka är självsäker, rådgivande, resultatinriktade och personliga. Det ger oss en väldigt tydlig riktning och viktning i vilken känsla vi vill skapa i dessa möten och events. Och då blir ju frågan såklart, låt oss definiera vad event är. Det kan ju vara väldigt olika för väldigt många. För oss på Gasella är ju det personliga mötet väldigt, väldigt viktigt. Vi jobbar ju tillsammans med människor, för människor, åt människor. Så för vår del så har vi absolut de klassiska eventen som föreläsning, det är nätverksmingel, learning lunches, after work eller rena PR-events. Men vi la också på ett lager på detta där vi då ville utöka definitionen eftersom att vi har lite andra touchpoints där vi som marknadsfunktion kanske inte alltid är med. Och det här kan vara ett pitchmöte där en säljare eller en rekryteringsansvarig är på tu man hand med då prospektet. Det kan vara en kundlunch. Det kan vara en meet and greet där man bara svänger förbi kunden med ett påskägg i handen. Hur kan vi vara med och påverka känslan för det här och hur kan vi göra det mer eventfullt? Och då handlar det ju om att kunna inspirera och engagera så att vi går från att bara informera, det vill säga att man bjuder in och bara trycker ut information till att verkligen serva som den plattformen vi önskar att vara för våra ekonomer. Och det betyder ju också att man behöver ha en viss riktning i att inte spreta för mycket. Vad är vårt gemensamma fokus som sälj- och marknadsfunktion? Och därmed byggde vi ett så kallat message house med 5 pelare där vi kunde vila tryggt på dessa 5 som då talade om för oss vilka ämnen, vilka forum, vilka format vi ska luta oss emot. Och så fort man avvek från den så behövde vi då ställa oss frågan: är det här något vi ska prioritera? Och det här är ju då ett viktigt sätt att förflytta varumärket och också kvalitetssäkra all content man skapar kring ett event. Vare sig det är ett stort jubileumsfest till ett personligt möte. Så vårt message house då är ju byggda på 5 pelare. Där toppen av det är ju att vi vill samla alla
som mötesplatsen för ekonomer och arbetsgivare. Och den vilar sig då på konstant utveckling. Vi har nya möjligheter, vi har specialister och rätt förutsättning och naturligtvis ett meningsfullt partnerskap. Alla dessa block har väldigt tydliga format och teman, så exempelvis konstant utveckling. Då har vi ju alla våra rapporter, index vi skickar ut och bjuder in events kring och lanserar olika datapunkter. Medan nya möjligheter handlar om att driva in massa möten där vi intervjuar och säkerställer att de får ett fast track till våra kunder. Medan specialister handlar om att vi vill ju positionera oss som specialister för ekonomer. Och det betyder också att vi behöver bygga partnerskap med andra typer av specialister på marknaden. Det kan vara systemimplementation, det kan vara alla möjliga olika partnerskap som är meningsfulla för vår målgrupp. Och det driver oss på sikt till att bli det självklara valet när vi jobbar gemensamt på det här sättet. Och det finns ju många sätt såklart att mäta events på och hur man då ska påvisa en förflyttning för varumärket och att vi framför allt når en önskad position är ju väldigt, väldigt viktigt för oss. Och det är inte så himla enkelt alla gånger då en kundresa eller en säljresa skulle säga inte är linjär. Men det är viktigt att driva en önskad effekt. Och då är ju frågan, hur gör man det? Eller hur gör vi det på Gazella med events? Det finns ju då många sätt att mäta events på. Och vi på Gazella har valt att dela upp våra mätetal i 2 blocks. Både hårda och mjuka metrics. Och när det kommer till de hårda så är de ju mycket enklare att mäta och enklare att tangera. Och det är väldigt många gånger hygienfaktorer såsom deltagarantal. Hur många faktiskt dök upp från den listan som vi bjöd till relevanskorrelation. Det vill säga här tittar vi väldigt mycket på de ämnen vi har drivit och om vi då kan se en ökad trend i efterfrågan av våra tjänster relaterat till det. Så ett konkret exempel är om vi under ett kvartal pratar väldigt mycket kring redovisning och allt som berör detta ämne, så vill vi gärna se då en ökad efterfrågan från redovisningschefer som då vill bygga sina teams med hjälp av oss på Gazella. Såklart EVS, att mäta kundnöjdheten och allmänna deltagarnöjdhet, och här kan man faktiskt jobba in väldigt mycket sätt att inhämta kunskap och data för era nästa event. Så vi lägger också gärna till rösta fram 3 ämnen som ger oss lite guidance för vilka ämnen vi då ska fokusera på nästa kvartal. Och sen har vi naturligtvis intern utvärdering, för att när vi jobbar så tätt som vi gör mellan marknad och sälj så handlar det ju väldigt mycket om att hela tiden ha örat nära rälsen. Och marknad kan ju hamna lite i skymundan och periferin vanligtvis, eftersom att vi inte har direkt relation alltid till kunden. Och då kan man nyttja säljorganisationen eller rekryteringsansvariga som ett medel och en kanal för detta. Och skicka med kanske någon specifik pulsmätning, en fråga där vi då vill få in i vårt CRM. Men lead scoring skulle jag säga är någonting som mitt hjärta slår extra varmt för. För jag gillar ju allt som går att mäta. Jag är en väldigt datadriven och insiktsdriven person. Jag gillar att luta mig tillbaka tryggt i våra val, i vad vi ska göra härnäst. Och då handlar det väldigt mycket om att när vi inte har en linjär, väldigt transparent resa inför ett köp, hur kan vi då se trender som påvisar att eventen har på sikt gett oss en ökad efterfrågan på våra tjänster. Och också informerat och höjt vår kunskap om vår målgrupp så att vi blir bättre och vassare i den content creation som råder då inför, under och efter ett event. Naturligtvis vill vi se en förflyttning av ett varumärke med det här, så att använda också verktyg som social listening är viktigt för oss för att se hur nämns vi, vilka nämner oss, hur sprids vårt varumärke och i vilka sammanhang görs detta. Och de mjuka metrics handlar ju alltid om relationsskapande. Att verkligen se på hur vi optimerar då
och är bryggan mellan sig, kundansvarige och kunden genom eventet. Genom att kanske göra någonting mer innovativt i en uppföljning. Så som vi har identifierat ett möte som sagt som ett event. Kan vi då skicka med en summering via video till kunden istället för ett traditionellt e-mail? Kan vi koppla ihop vår prospect med en faktisk kund som kan då agera som referens? Och här kan ju marknad komma in och paketera väldigt både visuellt aptitligt men också väldigt pedagogiskt som stöttar snarare säljaren i sitt arbete att driva in affärer. Då, för att summera detta så kräver ju övergången från att driva leads till att driva snarare efterfrågan att du sätter grunden för din kommersiella resa. Och det är det vi gjorde på Gazella. Att verkligen gå hem, syna våra processer, samla oss verkligen kring men vad är värdet och sen naturligtvis ta ut detta i enkätundersökningar och fråga våra kunder om det här faktiskt stämmer och hela tiden finlira med vårt budskap. Och att sen då sätta på det här lagret med alla digitala touchpoints så att du också får någon typ av mätbarhet i system som ett CRM eller om man jobbar i någon annan typ av system. Och sen använder vi naturligtvis Lyte som vårt eventsystem. Och jag vill ju med den här föreläsningen verkligen uppmuntra er att vara kreativa och bjuda in tvärfunktionellt när ni nu ska planera in ert nästa event. Och snarare utgå från hur kan vi bygga det här eventet genom att driva efterfrågan snarare än att vi kanske önskar att belysa ett visst ämne eller pusha för en viss profil. Och jag delar jättegärna med mig av kunskap. Så önskar du en blueprint skickad till dig för den kommersiella resan eller digitala touchpoints så får man jättegärna skicka med ett DM på LinkedIn så mejlar jag det här till er. Helt utan krav, helt utan något som helst i gengäld. Jag tror verkligen på att sprida best practices, för det är så jag har lärt mig att verkligen bli bättre och bättre CMO och hjälpa min organisation att driva kreativa och innovativa events. Tack för mig!